Språkvän här. I språkvän brukar man lära sig. Man brukar lära sig mycket grejer. Svenska till exempel. Man kan också prata sitt eget hemspråk. Alltså språk. Så. Och här kommer många människor. Och det finns barn som kommer för att ha aktiviteter. Och ja, så. Det här brukar alltid... Alltså, vad heter det? Språkvän brukar vi alltid ha i Puls Arena. I denna platsen. Puls Arena Landskrona. Och här kan ni se någon. Vad tycker du om språkvän? Bra. Varför det? Vi har olika sporter och vi lär oss språk. Vad tycker du? Ja, som ni ser många människor här. Och det kan också komma stora, små och vuxna. Men, och det är öppet här mellan klockan. Det är öppet här mellan klockan 5:30 till klockan 8. Och första 2 timmarna, eller första 1,5 timmarna, så brukar vi ha lektioner där inne, men barnen brukar vara här ute. Här brukar vi ha lektionerna. Här inne. Här har de lektion. Men här brukar barnen vara ha aktiviteter så länge. Och de sista timmen, den sista timmen, brukar de vuxna spela badminton själva här. Och barnen får fortsätta leka. Och om ni vill gå in och titta på oss i YouTube, så kan ni söka på Ayman Hamze. Så kan ni komma fram till språkvän. Och om ni vill nå oss på... Om ni vill nå oss på Facebook kan ni bara skriva, söka språkvän i Landskrona. Som ni ser, vi är Puls Arena i Landskrona och många barn är här. Jag hoppas att ni likar och kommer. Vad tycker du om språkvän? De gillar att spela basket i denna platsen. Ja, som ni ser. Läka och sharena denna videon eller vloggen. Och vi ses till nästa gång. Hej då! Där man kan lära sig språket, hur man kan spela. Här har jag träffat många kompisar. Ja, det kan man spela basketboll. Det finns mycket saker att göra. Vi kan läsa i språket, vi kan läsa här inne. Alla. Ja. Hej då! Den är rolig och vi kommer hit varje fredag och leker och lär oss svenska. Ja, jag kommer här och spelar med min kompis och vi lär oss svenska. Vi har så mycket. Vi kan läsa i språket också. Det är jättefint. Och den är jättefint. Har ni läst det mycket? Ja. Vi lär oss mycket av olika sporter att leka med och springa. Jag spelar min bror.
av de mesta kör vi paddboll också. Vi har det jätteroligt, vi lär oss mycket. Och man kan komma stora och små varje fredag och leka. Hur oftast kommer ni hit? Varje fredag. Tycker ni att det är roligt här? Ja. Vad brukar ni mest göra för aktiviteter när ni får välja? Vi brukar köra paddboll och ibland fotboll. Basketboll. Ibland vi spelar spel. Tagen. Dansa. Och vi dansar också. Tycker ni att... Poppa. Tycker ni att det var något bra av Ayman att lägga upp den här att språk den? Ja. Varför det? För att den är bra och många har det roligt. Många kommer och leker här och lär sig språket, sådana som kommer nytt till Sverige. Många har lärt sig språket här. Kommer era föräldrar också att lära sig svenska? Ja, de kommer att lära sig språket. Har ni fått många vänner här? Vi har fått många vänner och lekt med dem. Vad är föräldrars åsikter om detta? Jag önskar att ni nu tjejerar och likar den här videon för språkvän, vloggen. Och ni kan in på Ayman Hamza för att söka upp oss här. Och på Facebook heter vi Landskrona språkvän. Vi älskar! Hej då!